Hej, jag heter Maria. Jag är en av Jesus vänner. Idag är den bästa dagen i mitt liv. Det hade jag aldrig trott, för veckan har varit hemsk. Det började i torsdags, när Jesus åt middag med oss. Då sa han att han snart skulle dö. Efter maten gick vi till en trädgård. Jesus ville be med sina vänner, men de flesta somnade. Så han fick sitta ensam, fast han var så rädd. De som bestämde dömde honom till döden. Han skulle hängas upp på ett kors som han först var tvungen att bära genom stan. Han dog. Vi gick alla hem och grät tillsammans. Så fort vi kunde gick vi till graven för att ta hand om kroppen. Då fick vi världens överraskning. Jesus levde. Han hade vunnit över döden. Vi jublade. Det här berättas om varje påsk i varje kyrka, eftersom vi ju nu vet att Guds kärlek är starkare än döden.